God morgon, god morgon och varmt välkommen till Frihetsmorgon. I dag ska vi gå igenom gårdagens nyheter. Det är en hel del att gå igenom. Vissa saker tar vi lite snabbt, vissa fokuserar vi lite mer på. Vi ska annat prata om euron som har fått ett ökat motstånd mot sig. Vi ska även prata om en riktig, riktig hanrej inom LO som hoppar av sin kandidatur för att han var lite höger när han var ung. Känner du redo, Victor Eriksson? Det gör jag absolut. Och du ska tilltala mig som trollfabrikör, Eriksson. Det fastslog jag i en livesändning i söndags. Trollfabrikören. Ja, men hoppar vi på första nyheten och det är vår allas kära Erdogan som faktiskt för en gångs skull säger någonting klokt, anser jag, och det är om Eurovision. Vad är han säger här? Jag han säger att det är ett hot mot traditionella värderingar och det är ett existentiellt hot. Och det är framförallt på grund av den här, all den här dekadensen som de promotar där. Vi såg ju nu senast här med alla de här icke-binära personerna som skulle framträda. Personer som anser att man är varken man eller kvinna, utan man är någonting helt annat. Bland annat det här Bambi Fagg från Irland som också höll på med pentagram och satanistiska uttryck. Och så den där rapparen från Schweiz. Och han säger att det här är ett hot mot eh, familjevärderingar och han är glad över att Turkiet inte har varit med i den här skiten sedan 2012. Och det sker ju samtidigt också som det turkiska barnafödandet ligger på en historiskt låg nivå. Det är, alltså, befolk alltså, vad heter den, födsel ligger på ungefär en och en halv. På, på turkiska föräldrapar, så det är en minskande befolkning. Mm. Nej, jag tycker att han gör helt rätt här. Och ska jag vara helt ärlig, så jag ser knappt skillnad längre på Pride tåget och Melodifestivalen. Jag tycker det är ungefär samma skit. Det är Pride-flaggor överallt. Det är hets mot eh, olika grundläggande moraliska värderingar som ett bra samhälle ska bygga på. Det är bara rent dekadens. Så jag tycker att han gör väldigt bra här. Jag hoppas fler ledare går ut och kritiserar den här en, en skillnad skulle jag dock säga mellan de två. Eurovision kan åtminstone stänga av och du kan åtminstone undvika skiten om du undviker media också. Prideparaden och allt det där, det får du uppkört i ansiktet om du går ut, ut genom dörren. Ja, det är helt, helt sant. Vi tar nästa nyhet. Det är Joe Biden i USA som tidigare har kritiserat Israel, men nu ger han dem sitt fulla stöd. Varför gör han det? Ja, det är ju en knivsegg han balanserar på. Det är, alltså, det är ju efter att eh, Internationella brottmålsdomstolen har pratat om att man ska utfärda en arresteringsorder mot Netanyahu och eh, försvarsminister Joav Gallant samt också ledare för Hamas. Men det här kan ju inte Israels allierade tolerera, utan nu gäller det att backa upp Israel fullt ut och fördöma. Pratar om eh, krigsbrott och förbrytelser. Så, och, eh, hur det kommer att påverka Biden, det är skitintressant för att han har ju samtidigt en opinion inom Demokraterna, framförallt vänsterförlangen, som inte alls gillar hans stöd till Israel. Mm. Ja, vi kan ju ta nästa nyhet där ändå håller på. Han får ju även ett minskat stöd till sig från sina egna partikamrater inom senaten, bland annat. Varför får han det? Ja, vad ska man säga om historiens äldsta amerikanske president? 81 år gammal, som har gett uttryck flera gånger för demens. Jag såg en compilation i helgen över alla hans felsägningar, grodor och misstag och jag, alltså jag är förvånad över att inte flera av hans egna politiker vänder sig emot honom och ifrågasätter hans lämplighet att kandidera som president. Men det är ju många som säger att på grund av den här, alltså All, all, alla de här uttrycken som han gör och att han visar mer och med att han är olämplig så kan de inte ställa sig bakom honom. Det är bland annat en senator, jag tror hon var från Nevada eller om det var Arizona, var det. Jackie Rosen, som sa uttryckligen att, att hon kände att hon kunde inte ställa sig bakom allt det här. Mm. Och det, så hon liksom. försöker rädda sig själva från hans undergång. Det är väl också ett form av krokryggarbeteende. Så här, så här, så här, krokryggar-beteende. Först står man bakom honom till 100 och försöker hjälpa in i makten. Och sen visar lite, eller ganska mycket i det här fallet, vekhet och då övar man med honom så fort man bara kan rädda sitt eget skinn. Men jag hoppas att, att de allihopa får den hårda domen för att allihopa där har varit i högsta grad medskyldiga till att förstöra USA. Men det är en annan femma. Vi tar nästa nyhet. Det är att TV4 de fälls av granskningsnämnden därför att de har använt ordet neger i en översättning av en film. Men varför fälls de för det? Ja, för, det, det, det är en sån bizarr historia. Det är ju en översättning av filmen 48 Hours från 83 med Eddie Murphy bland annat. Där de har översatt black ass med neger eller negrer. Och det var ju tydligen ett fruktansvärt illdåd från den som satt och skötte översättningen. så Nu har de blivit fällda på grund av det. Mm. Men Det var ju då alltså en svart man som sa i den här filmen nånting, nånting, nånting så dumt. negrer. Jag kan förstå om någon reagerar på att om jag säger till dig och du är svart, du är neger, ja. i sändning så här. Men om man säger det är en översättning av en, av en spelfilm som har ett manus som har ett, alltså, ett större syfte hur i 17 ska det vara rasistiskt? Alltså jag undrar också lite, alltså hur ska de igen, Alltså hade det sett bättre ut om man hade skrivit alltså svarta arslen <laughs> <laughs> eller något sånt där. Alltså nej, jag, jag tror att det där var ju ganska, för det handlar, alltså det, det, alltså det handlar om att han ska ha en rapton. det är 80-talet också, så att det ska vara lite det här hårda språkbruket också. Och det är en svart man själv som använder det uttrycket. Ja. ja, det är spännande, men det, det, det är lite kul att TV4 som ändå är så otroligt PK för en gång skulle våga gå utanför PK-ramen men sen blir de fällda för det vid första fotsteget. Jag tycker det var lite humoristiskt och på ett sätt tycker jag såhär, ah, rätt åt det. ni har skapat den här korridoren själva så att nu får ni smaka på hur det känns. Verkligen. Jag, alltså, jag hoppas bara att det, att det inte är första fällningen i granskningsnämnden om jag får säga helt personligt med tanke på det här drevet som de har satt igång nu. Ja. Vi har nästa nyhet och det är Liberalerna eh, som vill skicka svenska soldater till Ukraina. Ja, det är ytterligare, alltså Liberalerna är ju desperata efter uppmärksamhet och på något sätt ger sken av att de är relevanta med tanke på att det går så dåligt för dem i opinionsmätningarna. Det är ju deras tredje namn på valsedeln, Salom Mohamsson, som vill att man ska skicka in marktrupper till Ukraina. Dock ska det vara till västra Ukraina, men om ryssen provocerar oss, då är det inte vi som har fällt första slaget, det är det hon säger. Alltså, hon insinuerar ganska öppet att eh, svenska soldater ska mer eller mindre ingå alltså, som stridande förband i Ukraina och att man på olika sätt eh, ja, att man vet om att ryssarna kommer att reagera på det här, de kommer att agera. Och då ska man, då kommer man förklara det som att de har fällt första slaget så att då kan vi gå all in med, med det. Mm. Hon säger “boots on the ground”. Det är för tusan typ det som amerikanerna säger att det är så fort de går in med militär i ett nytt land. Mm. Ja, nej, det är ett ganska allvarligt utspel egentligen för att eh, vi svenskar har ju ingenting med Ukraina att göra. Alltså oavsett vad man tycker om konflikten, om man tycker Ryssland har rätt eller Ukraina har rätt, så är det en helt annan sak att påstå att vi ska skicka svenska soldater till Ukraina. Skicka kuddar och, och, och kanske vapen och lite, och lite bandage. En annan sak. Men just svenska liv. Jag, jag tror att det här kan vara en del av det som kommer att sänka Liberalerna. Faktiskt. Det tillsammans med många andra helt absurda uttalanden om euro, EU-valet och annat, och annat larv. Jag tror att det här kan sänka dem. Men det är ingen som vill ha svenska soldater där. Nej. Jag vet, vilken mamma och pappa vill skicka sin 18-åriga son till Ukraina för att slaktas? Nej, ingen. Nej. Men hon har nog inga problem med att skicka andras 18-åriga söner att dö i Ukraina. Jag tycker så här, och det, det fanns ju någon som sa det, att alla krig i världen skulle kunna undvikas om generalerna och presidenterna skulle skicka sina söner först till fronten. Mm. Och det är samma sak här. Om, om hon förespråkar att skicka sina bra. Skicka din egen man, dina söner, först i främsta ledet. Så får vi se hur sugen hon är. Och om man fortfarande är övertygad om att det är rätt sak att göra, men då så. Men dina egna barn först. Man kan, då kan man anse att hon har fel, men man kan ändå ha respekt för att hon ändå lever som hon är. Ja, eller åkt ner dit själv och hjälpt till med sjukvård. Hon är ju kvinna, hon kan säkert sånt. Ja, ja, vi tar nästa nyhet. Det är Socialdemokraterna som attackerar ungen och det är en av flera gånger, men vad handlar det om den här gången? Ja, det är Helen Fritsson som det är inte alltid känns som att hon vet vilket ben hon ska stå på när det gäller vissa frågor i EU-parlamentet, bland annat det här med a för svenska ungdomar. Hon vill ju att man ska ha en möjlighet att kunna utesluta länder som inte är liberala, i det här fallet Ungern som alltid. Och ja, och det som är meningslöst med här attacken är att det finns ju ingen uteslutningsmekanism i EU. Alltså, enligt det här Lissabonsfördraget tror jag att det är. Och skulle man försöka lägga fram något sånt, då har ju Ungern fortfarande vetorätt. Alltså att de har möjlighet att som enskilt land blockera det här beslutet. Det var ju det de, de gjorde när de bland annat stoppade det här enorma stödpaketet till Ukraina i december. Mm. Men jag tycker att det här är rätt intressant faktiskt, för att det här visar ju väldigt tydligt att eh, alltså, EU har gått från att vara kanske en, en handelsunion, man ska handla och kunna ha fri rörlighet inom Europa, till att bli en, en globalistisk organisation. Att ställer du inte upp på den globalistiska agendan, då har du inte hemma i EU och då ska du kunna skickas ut. Och det motsäger ju lite det som många av de här Eh, Sverigevänliga partierna vill göra. Vi går in i EU för att påverka, för att göra EU bättre. Ja men om ni nu bryter mot den här agendan som finns i EU, då kommer de vilja ta bort er från EU. Men det bästa är att lämna skiten från första början. Och bara lämna det helt och hållet. Ja. Nu, alltså, nu tar vi inte kanske inte ställning alltid politiskt men vad är det vi kräver nu inför EU-valet? Ja, det är sexigt. Men så här, just i sexit-frågan så kan faktiskt frihetsnisch ta ställning, för vi är för frihet. Och jag menar, EU är per definition inte frihet. Det de tar bort friheten och självbestämmandet för svenskar i Sverige. Så menar, är man för EU, då är man för mindre frihet. Är man för sexit, då är man för mer frihet för svenskarna. Så just i den här frågan så tycker jag att vi faktiskt kan ta ställning. Det finns ingenting med EU som är för frihet. Okej, okay, frihet för alla andra människor förutom de som är med i EU. Ja. Ja, vad säger ni tittare? Håller ni med fredsnytt om att det är dags för svexigt i och med det här EU-valet? Ja, men så får det nog vara. Men eh, tror du att ungen kommer ge med sig på det här och lämna EU? Det kommer de inte göra. Alltså, vi, alltså, det är intryck jag har fått, alltså, dels när jag pratade med Hans-Soltan Kovacs, när jag lyssnade på Viktor Orban, med flera, alltså, det här är starka personer som de har stenhårda principer och en person med principer, en stark identitet och självkänsla de böjer sig inte för de här broilerpolitikerna som skäller mycket men inte kan göra så mycket mer. Nej, har man ryggrad då, då står man sig fast oavsett vad som händer. Vi har nästa nyhet som också rör faktiskt eh, EU och Europa. Det är att det finns ett väldigt stort motstånd, svenskt motstånd mot eh, ja, valutan euro. Eh, varför då? Eller hur då? Vad jag kan se så har motståndet, alltså har det aldrig varit mindre än 50 av svenskarna som uttryckligen säger nej till euron. Och en färsk undersökning som VRN, alltså tidigare Sifo, har tagit fram så är det 53 av svenskarna nu som säger nej till euron medan bara 24 vill ha den. Det kan ju jämföras med omröstningen 2003, då var det ungefär samma antal som sa, att, sa nej till euron, men då var det 42 som röstade ja. Så att det är ju flera nu som har blivit osäkra på den här skiten. Och det kan man ju förklara med olika anledningar. Vi, ju, vi avsäger oss våra fri och rättigheter att styra vår egen penningpolitik om vi går med där. För då är det Europeiska centralbanken och inte Riksbanken som styr eh, ekonomin. Sen och, så tog ju Alexander Söderberg upp det helt riktigt i vår nyhetsanalys. Att det här skulle ju påverka mångas plånböcker och liknande privatekonomi. Mm. Nej, jag tycker det här är jättebra. Och ni gjorde också en nyhetsanalys om det här under gårdagen som vi la upp på frisny. Så Den får ni gärna kolla in på, kära lyssnare. På frisny.se. Nyhetsanalysen om euron. Och då har vi som rubrik eh, Liberalernas, eh, Nej, Liberalerna Kanske i EU, eller det här kan sänka liberalerna i EU. Ja, något, något, något åt det hållet. Men som du säger, eh, samma sak här. Det här är också en, en fråga så att vi kan ta ställning i. För att eh, byta i valuta till euron, eller dollarn, eller vad, vad det nu kan vara. Det vi gör i och med det är att ta bort svenskarnas rätt att bestämma över sin egen ekonomi. För det är det det innebär i praktiken. Vi flyttar den makten till ett annat ställe till människor vi inte har varken valt, känner till eller vet vilka de är. Så att eh, euron, nej, absolut inte i Sverige. Det är svenskarnas pengar på svenskarnas villkor. Och nu och för sig är Riksbanken också kålsupare, men det är i alla fall våra kålsupare. Ja, fast det finns en del personer med hjärta på rätta stället i alla fall. Som Aino Bunge till exempel som har försvarat kontantanvändningen och så vidare. Så att det, det, det finns en del saker som man kan försvara med den nuvarande Riksbanken. Ja, alla är inte kålsupare, men oavsett vad så är det i alla fall svenska kålsupare och inte kålsupare i Bryssel eller annat ställe. Så att eh, hellre våra idioter än andras idioter, för det är i alla fall ja. vi som bestämmer över dem. Om <laughs> man får säga så. Vi tar nästa nyhet och den här är intressant. Det är en väldigt utpräglad vänsterpolitiker som erkänner att extremvänstern är ett allvarligt hot mot egentligen demokratin i Tyskland. Vem är det och vad har hon sagt? Det är den socialdemokratiska inrikesministern Nancy Fäser Som för, för är ökänd som politikern som vill att man ska massövervaka och trakassera nationalister bara för att de är nationalister. Men nu kan hon inte blunda för att våldsvänstern är ett sådant allvarligt problem. De har ju attackerat infrastruktur, de har attackerat en energianläggningar och nu säger hon att vi ska sätta i med, ta i och sätta in säkerhetsåtgärder mot de här aktörerna. Och det här är alltså en aktör från den socialdemokratiska regeringen som Alternativ för Tyskland har avslöjat, har varit med och styrt upp vänsterextrema demonstrationer som kräver förbud mot AFD. Och det här säger en hel del. Att problemet är så allvarligt. Där att Hon kan inte blunda för det. Anna. Huruvida de är ett systemhot ja, det kan man diskutera, men de är ett hot mot alla som tycker olika och de är ett hot mot yttrandefriheten. Men alltså, där måste jag nog inte hålla med dig, för jag tycker att det är ett systemhot. För att det, det, alltså, det är ju skillnad på vänstern i, i, i Tyskland och vänstern i Sverige. Vänstern i Sverige är inte lika våldsbenägen som den var för 20 år sedan. Idag jobbar de på helt andra sätt. De hänger ut med människor och gör folks, folks liv svårare. Men våldsvänstern i, i Tyskland, den är faktiskt på riktigt. Och det är folk som har fått allvarligt stryk. Det var en, jag tror det var AfD politiker som var livet i en attack. Så jag tycker att AFD, eller, extremvänstern det bara... i Tyskland är i allra högsta grad ett system och att de hindrar människor faktiskt, de vågar inte uttrycka sig. Och trots den här jävla pressen, så... Ökar ändå AFD i Tyskland? Jag vill bara komplettera att det jag syftar på är så att de är inte ett hot mot makten. De hotar inte politiken, alltså de hotar inte den sittande makten. De, hot, de utgör inte ett hot mot finanseliten eller globalisterna. Det är det jag syftar på. Att de, sy Nej, de, de, inte ett hot de hotar den... Den, den kommande makten, säga, AFD och de frihetliga och nationalistiska krafterna som finns i Tyskland. Men tror att hon faktiskt på allvar kan, alltså, kan på allvar göra, göra, göra allvar saker av det här? Det är som Eftersom hon själv är en tydlig vänsterprofil. Jag skulle faktiskt inte bli förvånad om det. Alltså, grejen är det att politiker på vänsterkanten, de brukar gärna dölja och prata tyst om vänsterextremt, vänsterextremt våld och problem. Men när hon nu går ut och eh pratar om det, då är det ett tecken på att då har de säkert passerat en gräns som de inte accepterar. Så jag tror att de kommer att sätta i med hård danska, men jag tror att det kommer att vara symboliskt. Det kommer att vara för att markera att hit men inte längre. Vi tolererar det så här långt, men när ni börjar störa det här, ja då sätter vi åt er. Det är väl likadant vi såg i Sverige för ett antal år sedan. AFA och Revolutionära Fronten, de fick ju härja helt fritt, men när de plötsligt började attackera moderatpolitiker och slå ner antirasistiska, så kallade antirasistiska motdemonstranter. Då plötsligt börjar Expressen hänga ut de här personerna. Ja, ja nej. oavsett vad så kan vi konstatera att extremvänstern och de demokratihatande grupperna är på kraftig tillbakagång, medan som frihetliga och nationalistiska krafterna är på kraftig framgång. Och det gäller egentligen alla länder i hela Europa och även i världen, om man kollar även i Afrika där ser ser tydliga sådana här tendenser också. Men jag hoppar över till nästa nyhet och det är... Det här gjorde vi också en analys om igår här för mig. Det är en, rubriken är Globalistisk slitning, Centern utpressar Liberalerna. Och det här är intressant för att Centern och Liberalerna var ju som ler och långhalm för ganska kort tag sedan och nu är de på två olika sidor. Vad är det som har hänt här? Ja, det är ju på grund av att Liberalerna ingår i Tidösamarbetet och samarbetar med Sverigedemokraterna, vilket inte Centerpartiet uppskattar. Så nu kräver de att Liberalerna bryter samarbete med SD på grund av de här trollfabrikerna. Annars ska de driva för att, att de ska uteslutas ur deras partigrupp i EU, alltså ALDE, alliansen liberaler och demokrater för Europa. Och ja, det, är, det är ganska intressant just för att det är en globalistisk grupp, det är två globalistiska partier och enligt de senaste opinionsmätningarna kommer mm. båda åka ur Europaparlamentet så jag undrar egentligen hur Alltså, hur relevant det hotet egentligen är, om det kommer att ha någon betydelse efter juni. Mm. Men kan det vara ett sätt för Centerpartiet, vad har de? 2,8 tror jag i undersökningar. Kan det vara ett sätt för dem att göra sig relevanta i politiken? för jag menar Centerpartiet har gått från att ha haft 22,8 för typ 30 år sedan i politiken till att nu har nästan 10 gånger mindre. Kan det vara så att de vill försöka bli relevanta i en politik som de helt och hållet är så långt ifrån att vara relevanta i. Och det här kan vara det för att bli relevanta igen. Det största problemet som partiledaren Mohammed Demirok har Vem är det? Ja oh, just det, jag, förlåt jag glömde själv. Ja, nej, men alltså det är att inte en jävel känner till honom. Alltså, han är okänd. Han försöker nu desperat, han kastar ur sig det ena dumma uttalandet efter det andra för att få uppmärksamhet bara för att han ska bli känd och folk ska veta vem han är. Och det är det som Centerpartiet har måste brottas med nu, att de måste bli relevanta, de måste synas. Vi skrev precis en nyhetsartikel om CS opinionsmätningen där center skulle åka ur Europaparlamentet med 3,6% efter att ha haft över 10% i valet 2019. Mm. Så de befinner sig i en riktigt allvarlig sits så de måste ju signalera, de måste synas, de måste höras. Men i och med att de vågar inte samarbeta med Sverigedemokraterna så är det egentligen bara att attackera den växande nationalismen. Det är det enda som de kan markera ut sig själva på nu. Mm. Och samtidigt så står de med ett mellanläge. De är inte som Vänsterpartiet som har ganska många röster, de är inte heller som, som sossarna. De är i de är ett mellanläge där de varken är eller hit och dit och de är inte heller höger. Och vad de gör så förlorar de på det. Men I ett sånt här läge, och det ser vi tydligt, så söker sig folk till extremvarianter. Man söker sig till SD för det är extremt, man söker sig till sossarna för det är extremt. Och så får vänstern en del av rösterna. Centerpartiet, Liberalerna och KD, de är totalt irrelevanta. Det är ingen som bryr sig om dem längre. För de, de står inte för någonting som är på, på riktigt bra. Och de förespråkar inte heller några radikala åtgärder för att rädda Europa från antingen högerextremism eller från vänsterextremism. De är bara ett mittenparti, långt åt vänster, som ingen bryr sig om längre. Så att jag har en, en profetia. Jag tror att Centern kommer att åka ur EU-valet. Jag är beredd att lägga... Jag lägger fan 100 spänn på det. Bettar du emot? Nej, jag lägger 100 spänn, men jag, jag eh, lägger till här också. 100 spänn på att även Liberalerna och KD ryker. Oh. Så att eh, 100 spänn... Eh, jag vi till Blågula korset i sådana fall då, om jag får fel. Ja, men det gör jag också i så fall. Men vi gjorde också en ny analys om det här, du och Tobbe gjorde det under gårdagen. Och den rekommenderar er lyssnare att titta in på. Den heter... Vänsterextremister har infiltrerat Centerpartiet, eller partierna. Ja, Centerpartiet är infiltrerat av vänsterextremister. Och där gör vi en djup analys av vad som har hänt med Centerpartiet. Hur de har gått från att vara ett högerparti här ute till att bli ett extremvänsterparti. Så att vi tar nästa nyhet och det handlar också om Liberalerna såklart. Men nu är det från SDs håll. Det är Charlie Weimers som säger att Liberalernas upprördhet är en del av en strategi och han påstår att det faktiskt rent av är det påhittat. De bryr sig inte om det egentligen men de försöker göra poänger av det i politiken. Vad handlar det om? Ja men det är ju den här är historien som nästan är en ren patetisk följetong här om de så kallade trollkontorna. att Liberalerna går ut och är jätteupprörda, Framförallt allt är den Jan Jönsson som då och då klär ut sig till dragqueen, som uttrycker stor indignation och upprördhet. Men sen plötsligt från en dag till en annan så glömmer de bort den upprördheten och kör på som ingenting. De försökte, det handlar bara om att de försökte bara synas och höras i samband med det här. Mm. Ja, nej, det här tror jag kan bli många politikers eh, faktiskt fall. Att jag, jag tror att det här kanske har funkat en gång i tiden, men nu, nu är det så vanligt och det, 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 det är genomskinligt. Man ställer sig någon gång och det, det, det har blivit en våldtäkt någonstans. Och bara, ”det här är inte acceptabelt, nu kräver vi hårda åtgärder”. Och sen en vecka senare så nämner man inte det igen. Nej. Jag tror att folk mer och mer börjar se igenom det här typen av beteende som bland annat Liberalerna håller på med. Och där SD pekar ut på ett väldigt bra sätt. Mm. Men vi tar och lämnar Charlie Weimers och Liberalerna och går vidare till två artiklar från Alexander Söderberg. Den första handlar om att en ny studie, en ny svensk studie visar att svenska män faktiskt kan undvika depression genom konditionsträning. Och det här är ett intressant, för det har vi pratat ganska mycket om tidigare, att det absolut bästa botemedlet mot depression, det är inte knark och det är inte att på, kolla på bra filmer eller skatta eller ha det roligt. Det är faktiskt konditionsträning. Att, att gå ut och springa och röra på sig och få puls, det är det absolut bästa för att mot, motarbeta depression. Har du någonting att tillägga där? Nej, det är ju egentligen bara det som har börjat bli mer och mer populärt, som har lyfts fram mer och mer den senaste tiden. Bland annat av Anders Hansen i hans bok ”Hjärnstark” som jag personligen faktiskt kan rekommendera väldigt starkt. Alltså som handlar just om här, hur kroppen och sinnet påverkas av motion, framförallt och konditionsträning men ja, vanlig gammal fysisk träning har ju sin påverkan också. Mm. Så här kan jag säga till lyssnare, är, är någon av er som är deprimerad? Sluta gynna den extremt stora globalistiska eh, marknaden med, med eh, olika medicinbolag. Gynna inte dem. Alltså strunta i läkemedelseliten och den här bolagen. Och gå ut och spring istället. Jag lovar att det kommer att gynna er bra mycket mer än de här knarket som ni tar. Och det är bevisat i flera fallstudier. Konditionsträning är mycket bättre än att ta knark. Vi tar nästa nyhet. Och det är att bankerna synas allt mer. Det är en rapport från Riksrevisionen. Vad handlar det om? Ja, Det handlar om alla de här bedrägerifallen och penningtvättsbrotten som, bank, som alltså Riksrevisionen nu börjar granska mer och mer och vi har ju flera fall där bankerna har börjat avslöjats med att de har hållit på med olika former av penningtvätt, bland annat Swedbank, Dansk Bank tror jag, att det, jag vågar inte ta gift på det, alltså det är flera olika banker i alla fall, som är under granskning. Tidigare har ju fokus legat mycket på att man klämmer åt enskilda privatpersoner för penningtvätt om de råkar sätta in lite för mycket kontanter här eller där. Så det känns som att det börjar gå lite mer åt det här hållet nu, att man faktiskt också börjar granska bankerna och inte bara enskilda svenskar. Mm. Ja, nej, jag tycker det är bra. Bankerna behöver ha bättre koll på vad som händer i deras konton. Framförallt när man har kunnat avslöja det att man, man sitter och sätter dit gamla kärringar som ger, sätter in en pund för mycket på sitt konto. Men man låter extremt stora ligor tvätta pengar på löpande band. Är det någonting man, man ska lägga fokus på så är det ju dem och inte vad Agda, 85, gör på sitt bankkonto. Hon är inte kriminell, helt uppenbart. Vi tar nästa nyhet, och det här är ganska allvarligt. Israel går allt hårdare åt yttrandefriheten och de slår mot den jämt och ständigt. Och det här är konversiellt. Vissa av våra lyssnare tycker att attackera inte Israel, vi behöver stötta dem. Israel gör fel här. De har alltså stängt ner en av världens största nyhetsbyråer som har rapporterat från kriget i Gaza. Vad är det som har hänt här? Det är alltså, The Associated Press som bland annat av Britannica räknas som världens största och mest välrenommerade nyhetsbyrå tillsammans med bland annat Reuters och AFP, alltså Agence France Press. Och de hade ju gått in och stängt ner en sändning som de hade där när de satt och, för, alltså och filmade Gaza. De beslagtog massa utrustning och det ska vara enligt en ny medielag som styr bland annat hur man får rapportera om om det som sker bland annat på gasaremsorna, tror jag att det är. De har ju stängt ner Aliasera sedan tidigare. Men nu såg jag att på grund av alla den här kritiken som de har fått nu, för man stänger ju inte ner världens största nyhetsbyrå ostraffat eller o, alltså ohört. Så att de har ju nu tvingats backa på flera av de här beslagtagen och det som de har gjort. Mm. Nej, men jag, jag säger så här att eh, vi på Frihetsnytt vi, vi bevakar eh, yttrandefriheten och alla andra friheter som vi har. Och det spelar ingen roll om det är judar, muslimer, eh, hbtq-människor, eh, vita män eller hundar som hotar den. Vi kommer att belysa varenda en av dem. Och det är vår plikt att försvara yttrandefriheten. Jag struntar i om det är judar som gör det, som då attackerar den, eller om det är muslimer. Vi ska bevaka och beaka yttrandefriheten i alla lägen. Och här gör Israel otroligt fel. Och det är bra att de faktiskt granskas. För det är det som leder fram till att de tvingas backas. Hade folk inte granskat dem, då hade de stått kvar där och kunnat hota yttrandefriheten. Utan någon som helst eh, eh, påvaktning. Jag tycker det är bra. Vi tar en absolut sista nyheter för gårdagen. Och det är en riktig hanrej. En riktig hanrej. Som eh, kandiderade till att bli ny ordförande för LO. Men som hoppade av sin kandidatur under det, gårdagen, eller föregår. Ja, tidigare. För att han var lite, lite nationalist på högstadiet. Han lyssnade på Ultima vad, vad är det här för kille? Det är Pim van Dopel. Jag tror han ska vara chef för restaurangfacket, bland annat. Så, och han kan vara en av de som kandiderar för l ordförande alltså det här socialdemokratiska maktsyndikatet. Men inför detta så hade någon till en grävt i hans förflutna och fått fram att han på högstadiet, när han var i nedre tonåren, ska ha varit nationalist, han ska lyssna på Ultima Thule och kalla sig Sverigevän. Och de pratar ju om att det var nazism och så hit och dit. Och det gjorde att han valde att hoppa av och sen sitter han och, och gråter ut i arbetet. Och det är flera saker som jag tycker är intressant här. Dels att han sätter ordet Sverigevän och nazist. Det sätter han lite i samma mening. Och eh, lyssna på ett tal av Jimmie Åkesson så inleder han oftast med “Kör Sverigevän” Alltså det, det handlar om att det, det, det känns som att det ska vara det här, man ska dra kopplingar mellan att vara Sverigevän och vara nazist. För då är ju Sverigedemokraterna, då har de ju fortfarande kvar den här kopplingen till nazismen som etablissemangsmedia tjatar så mycket om. Mm. Sen tycker jag det är intressant också, vem är det som sitter och gräver på det här och får fram just hans väldigt långa bakgrund, alltså som sträcks sig jättelångt tillbaka i tiden. Mm. Det här är ju ett sätt just att jag tror, jag tror att han har blivit pressad och hotad med att vi kommer att läcka ut alla de här uppgifterna och detaljerna om inte du drar tillbaka din kandidatur. Mm. Ja, så, så, så kanske det är, men det jag ser framför mig det, det, det är en man som har svalt, sitt, svalt sin stolthet, krossat sin ryggrad och bytt ut sitt test mot östrogen. Jag menar, vad har han skämmas för om han var, när man var 15 år gammal, lyssnade på Ultima och sen nu, vad, vad kan han vara nu? 45, 50? till, till ordförande jag menar, Han skulle säkert få stöd i det. Det finns ju många i LO som har varit sverigedemokrater som är sverigedemokrater som vill ha någon som är lite mer objektiv än de här eh, sossepamparna som blir LO-ordförande. Men, men det han väljer att göra är att liksom vika sig dubbel på marken och, och gråta. Åh förlåt mig för att jag var Sverige, vän. Det, det är en... Patetisk. Ja, patet, jag, jag tänkte säga kärring men det får jag inte säga längre för det tycker folk inte om när jag säger. Men, ja men en, en kärring, en patetisk råtta. Mm. Jag tycker bara det, det, det av, jag får avsmak över situationen. Man bara kryper ihop. Så att det, här ska man, det här är ett bra exempel på vad man inte ska göra. Man ska stå upp för det man tror på. Är man nationalist, är man, eller är man kommunist eller vad man nu är. Stå för det. Mm. Våga stå för det. Argumentera för din sak. Och vik dig inte för påtryckningar utifrån. Som han har gjort. Jag tycker det är patetiskt. Mm. Tycker du också det? Jo, i högsta grad. Ah, vi är eniga i den saken. Patetiskt av ja. Plus att ja, han lyssnade på Ultima när han var 15 år, jag är 33 år och jag lyssnar fortfarande på Ultima Ja, ah, helt fantastiskt. Det får vara våra slutord för idag. Tack så mycket Viktor. Tack själv Torbjörn. Ja. Och eh, tack till er lyssnare. Och glöm inte det nu för all sin dag. Gå in på frihetsnytt.se och kika in på våra nyheter där. För här på Youtube kommer vi inte kunna vara kvar för alltid. Men frihetsnytt.se det är en plattform som vi äger. Säga, vi kommer inte bli borttagna därifrån. Så det var allt. På återseende kära lyssnare.